1. 2. Kör. Vi är igång. Snabb ut 3. Uncontested match. Loppets favorit fångar upp 6. Bellatrix May. Som då galopperar. Rygg på ledaren kommer då bli för 1 Mr. Charming. Tappat från start har 7 Hot Tonight och 12 Sunlight Overgjort. Trea på innern, 8 Tully Bardin. Först i andra spår 5 Mr. Dream. På väg att få möjligen då andra par utvändigt strax. 11 Eclair Dumont. Via tredje spår kommer nu 9 Icons Unbreakable. Första 500, 19,7, leder gör 3 uncontested match. 9 Icons Unbreakable får svar av dödens hästen 5 Mr. Dream. Kommer väl ändå ner där bakom nu när 11 Eclair Dumont galopperar. Fortsatt i rygg på ledaren 1 Mr. Charming med som femte häst 8 Tully Bardin. Längre ner 2 Loreen. På väg framåt via spåren igen nu då tidigare galoppören 11 Eclair Dumont. Får press där framme ledaren. Kommer upp till 1000 meter på 19,1. Inte så farligt. Det är 5 Mr. Dream som är utvändigt. I andra paret följer 1 Mr. Charming, 9 Icons Unbreakable. På gång via tredje nummer 11 Eclair Dumont. Ut nu som trea i andra spår 8 Tully Bardin. Galopp ner i kön för 10 Sensible Face. Uppe som 6-7 någonting 2 Loreen. Så faller Mr. Dream tillbaka nummer 5. 3 uncontested match leder ut på sista långsidan. 11 Eclair Dumont är nu utvändigt. På gång igen 9 Icons Unbreakable. Fortsatt som 3. Andra häst på innerspåret 1 Mr. Charming. Galopp för 5 Mr. Dream. Som femte häst 8 Tully Bardin. Så pressar sig 11 Eclair Dumont till täten. Öppnar också omedelbart upp en par längder till 3 uncontested match. 1 Mr. Charming, 9 Icons Unbreakable. På väg in för upplopp 11 Eclair Dumont. Det ser väl klart ut det mesta om det inte händer någonting oförutsett. Smattrar på där i tät 11 Eclair Dumont för Janne Norberg som kör i ägarfärger. Kort bit kvar till mål. Det har löst sig för 1 Mr. Charming men den har för långt fram. Till vinnaren, det vågar vi säga nu, 11 Eclair Dumont. Rotab. Ja, den här mannen och den här dressen har vi sett många gånger i vinnarcirkeln. Janne, vad ger du den här för betyg? Ja, det var tränat. Ja, såg ut att vara ganska gåvillig när han gick iväg. Ja, det var lite fel att sitta och köra rygg med honom. Så att, då tog han en liten galopp då, så då tänkte jag då sysslar vi inte med något sånt utan då tar vi dem på styrka och det hade han. Det brukar ju finnas det i den här som sköter träningen. Ja, det brukar ju vara så, man behöver inte vara blyg. Har du några förhoppningar på något annat du kör ikväll? Ja, det är väl... Jag vet inte, jag kör 2 till åt Robert som jag aldrig har kört, men det brukar stämma bra. Jag tänkte på något kortlopp du körde där med de blodiga och tyvärr tappar bort den. Men... Ja, men jag tror inte hon räckte till att vinna. Hon var borta ett tag och hon räckte mig inte helt för någon vinst. Men Codebreaker, jag vet inte, jag har aldrig kört den, men det där var en stark sort det också. Absolut, stort grattis. Tack så hemskt mycket. Och naturligtvis grattis också till Robban som förmodligen följer våra...